Besirovic kommer här. Här har de en bra kontring faktiskt. Här kommer Besirovic. 3-2. Antonsson finns på bortre. Här kommer bollen. Här är Antonsson och här är målet! Är det sant? Värnamo gör 2-1! Det är inte möjligt! Värnamo kontrar in ett annat. Mot Ondrejka som plockar ner här. Många Elfsborgare i straffområdet. Här kommer Baidoo med det här avslutet. Och då är det kvitterat. Michael Baidoo. I den 93:e minuten. Och Elfsborg kvitterar med det som kan vara matchens sista spark. Michael Baidoo. Återigen Tronter in i mitten. Rasmus Schiller med inlägget längs marken den här gången. Och här kommer avslutet från Harris. Där vi tvinats. Efter 93 minuter kommer kvitteringen. Djurgården gör 2-2. Och inte han på det, släpper ut till Totland. Med lyftningen, det kommer nicken. Och tar den här bollen vägen. Jeremejeff i mål! 94 minuten, Alexander Jeremejeff. Den där bollen också, men Karlsson kan skicka in nästa. Ja, den går mot Simović och den går i mål! Robin Simović kvitterar i 97:e minuten. Chamon. Här kommer inlägget och här är självmål! Från Nasse Nielsen i den 92:a minuten tar Kalmar ledningen på bortaplan. Efter ett självmål från Lasse Nielsen. Som ger... Ramon lyfter in och här Vukojević och här är 2-2 för Degerfors. I den 94:e minuten gör Dijan Vukojević 2-2 för Degerfors. I sista sekunden avgör Marcus Antonsson för Värnamo. Och det är full... Lund. Kickar in den här. Här finns Turgott och det är självmål. Från den allsvenska debutanten Nathaniel Adjei som i den 90:e minuten gör självmål. Jesper Gustafsson. Jakob Bergström. Här är Gracia med avslutet och då är det kvitterat. Carlos Gracia på tilläggstid och vi har 1-1. Lågt i hörnet och Djurgården leder med 3-2. Djurgården har vänt 0-2 till 3-2. Och eufori där nere bakom Malmö. Finns centralt. Här kommer Viktor Larsson. Ska han avsluta? Nej då, han ger chansen till Antonsson och här avgörs matchen. Och här kommer Vukojević! Och Vukojević slår den till Nikola Djurgic. Och nu är det hela vägen hem. För Djurgic att rulla in den där för seger och Helsingborg åker ur allsvenskan. Herman Johansson in. Och här är Nanko och här kommer kvitteringen! Mjällby gör 2-2! Och han... Abrolin lämnar returmålet öppet. Stefanelli gör 2-1 för AIK! Och här då, Akoko får göra det till slut. Han får bryta måltorken.
i 93 minuten. In till Kalle Holmberg. Och här då, där kommer målet för Djurgården. Och det är Haris Radetinac som gör det. I fredags fyllde han 37 år. Den mesta allsvenska spelaren i detta Djurgården. Och det är en häftig stund. Lund når högst. Men ingen vitled där. Friberg får undan. Sigurdsson plockar ner. Kan avsluta. Sigurdsson i mål! Han är sylvass, islänningen, när han i den 94 minuten kvitterar för Norrköping och via 3-3. I know she knows, I know she ain't the one. She calls me every name under the sun. Waste man, lazy, she's mad.